Vende la. Vad gör du? Där mamma, kolla. Kolla mamma. Ja. Ja, då bygger slut. Slott. Mamma, vem har det ej? Hålla, det var kanna. Nu ska vi se. Wow! Vad Vendela har gjort. Kan Vendela hämta vatten? Wow! Vendela har gjort fulls. Ano siya fulls sa English, Aina? In Yo. So. Wow. But net. Nick. There. What? Ato jo jaglalum kayo. Ako manggiko. Oy. Oy layo na nak dira. Vendela. Hindi ko bro. Nyug mo kuan siya. Wala ra ba siya ringar. Wow. Kita ko. Kuan orange na pud ang SD card. Home na baby. The villain ta. Ska vi bada, mamma? Ja, vi ska bada. Kom, ska vi bada? Vill du följa med mig? Ska vi bada, mamma? Ja. Ta av. Ja, mamma ska ta av när hon är där. Kom, Vendela, ska vi gå tillsammans? Det är jag. Simma, simma. Hej då.
Go ni ay matnet, bibi. Kaka yanında değil mi herhalde? Kaka gitsen de getirin de ben. Ay gözle. Kayna basa. Son attırsam suyu üşürüm. Altay. Merhaba bir dene. Ya bir dön arkaya. Bir dön bura. Narası olma. Bak burada ya. Hiç normal. İki kişi. Kaino mo to big? Di ako ba nagkuan ko sa mga baba? Sayang bili erda. Oi, ini doy kawaten. Smoothing. Spruta. Spruta. Let's go. Let's go. Sima. Kaga kami dira. Ah, seduktig. Gözler dene. Ma buhi an şey ne ha? Bir tane sağ gözle burnunu tutma burnunu böyle. Burnunu. Gözler bir tane üzüme sürsün dene ya bak kaga. Ah, fena oldu ya. Ente vatten. Bir de bari bir geçin. Gözüm gömdü. Gözüm gömdü. Elefant da. Hayır. Rrrr. Gümaldi. Sen, ne yaparsın? Ay. Lay na bendela. Vad ska du göra nu? Alena B. Kom till mamma. Ja, det kan vi göra. Det är nam undang. Jag är inte bara så här. Jo. Jo. Man vet att jag är med. Gel buraya. Ne hiç olmayacak. Bak kaki sen yanında durar mısın korkursan? Bana bak bir tane. Bana bak görebilmir ama sen bir şey var yoksa yok. Vinka vinka bu mama. Hej allihopa. Nu kan jag simma. Jag är så duktig. Jag är så duktig. High five. Så här. Oh my god. Vad ska vi göra nu? Ska du simma? Okej. Oh, plus. Gick det bra? Plus. Mura lagi lasilag nagbarog maglangoy. Ipatong. Ay, sutong. Oh, ay, sutrut. Ha? Har du simmat färdigt? Är du så trött? Jaha. Oh, mamma är blöt nu. Mamma har blötat. Kan du tvätta mammas ansikte? Jag gick in i det, eller? Inte godit. Inte godit. Bara här. Ingen fara. Inte bibi. Ingen fara. Nej. Jag ser.
Är det kallt? Ska vi byta kläderna? Nej! Oh my god! Vänta, hejdå! Ska vi åka hem? Jag behöver lite skit i hela. Nej. Jag kan kolla larvet först. Jag tänker att den här var. Hejdå, Tjena! Ska bada. Mamma vill inte bada mer. Tjena! Titta på Tjena! Simma i bag, Tjena! Simma i bag! Ska bada, Tjena! Ska bada, mamma! Jag duschar. Ska vi bada, mamma? Mamma vill inte bada mer. Jag vill bada, mamma. Bindila kan bada med Shaina. Är det okej? Nej. Inte? Utan åka krokodil. Wow, de har krokodilin. Wow, naibog na siya sa krokodil. Vi ska köpa krokodil. Till mig. Till mig. Till Vendila. Inte godit. Köpa krokodil, mamma. Jo. Till dig. Kom. Vill du bada mer? Inte du. Hejdå. Hejdå mamma. Hejdå mamma. Hejdå. Vi ses snart. Jag ska precis gå igenom. Och då var det ju du sa en våg. Räcker med det så att det är andra sidan.